Ja, tjena, det är Mattias från functionalfitness.se och som jobbar som personlig tränare och gruppträningsinstruktör med mera på Örebro Rehabcentrum. Idag tänkte jag ta och visa lite grann vad vi gjorde idag på funktionell fys, som är ett gruppträningspass som jag har, där vi jobbade med en cirkelstyrka. Och det är precis där ni ser framför er. De fick köra, varje station var 3 övningar, de körde 20 sekunder och så fick de vila 10 sekunder när de bytte övning. Och där körde vi 2 varv, det vill säga att det var 6 gånger 30 sekunder på varje station, och det var 6 stycken stationer. Och först så fick de göra lite uppvärmningsövningar. Jag tänkte visa vad de här var, sen tänkte jag faktiskt ta och köra igenom det själv, men då kör jag en gång på varje övning och så kör jag 45 sekunder istället. Och så har jag 10 sekunders vila. Så tänkte jag göra. Första övningen på första stationen, det var jumping pull-up. Då körde jag med en slynga här i, där jag hade stoppat i en sån här pinne, järnpinne. Så att då behövde de inte hoppa så högt. Men jumping pull-up, hoppar upp, drar sig upp, håller emot, släpper. Nästa övning, det var rygglyft med armlyft åt sidan. Låste fast hälarna i elementet där. Rygglyft ut åt sidan och ner. Och här blir det jobbigare om man tar in bollen längre in och lättare om man tar bollen längre ut. Och sen kan man ju alltid välja hur tungt man kör med vikterna. Så har vi en boxboll här, eller box 6 ska jag säga. Här får de jobba med underarmen från sida till sida. Bromsa, trycka, bromsa, trycka. Bålen, tanken där. Så det var första stationen. 2 varv, 30 sekunder på varje. Nästa station, då var det Renegade Room. De körde de med hantlar. Men jag kör med kettlebell här. Varannan sida, försök att inte rotera för mycket. Där försök hålla relativt parallella armar. Lite lättare om man håller isär fötterna. Därefter box upp. Hoppar upp, sträcker upp. Går ner eller hoppar ner. Beroende på. Och här har du möjlighet att höja och sänka. Så man får det lättare. Den här som vi körde renegade rum, den kan man också ställa upp på en bräda. Och då blir det lite lättare för bålen. Så det gör man precis som man vill. Och sen så fick de jobba växelvis axelpress. Det vill säga, börja med en uppe. Jobbar växelvis. Var det för jobbigt? Gick de ner och jobbar varannan arm. Se bara till här att inte komma ut i den här överdrivna svanken. Har man problem med det så att sätta fram ena foten, så är det svårare att fuska där. Så, tredje stationen. Fick de plocka på sig en viktväst. Jag hade 5 kilos och 10 kilos att välja på. De flesta valde 5, men några gånger så på 10 kilos. Första övningen. Burpee boxhop. Man fick välja att göra med eller utan armhävning. De flesta utan. Det vill säga, eller att man går här bak. Alternativt att man gick ner. Nästa övning. Springa sidan, skridskohopp. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ta rätt så bra bara med viktväst. Eller utan viktväst också för den delen. Men de hade också möjlighet att blocka upp en sloshboll. Cirka 8 kilo, alltså vatten i den här. Vilket gör att det blir lite mer moment när man just vänder, att vattnet är på väg bortåt. Så då blir det 1, 2, 3. Sista övningen i den tredje stationen. En viper från sida till sida. Alternativt, vilket de flesta faktiskt gjorde, det var att hoppa på ett ben.
Och där man då bytte ben efter några gånger eller varje gång man smittade. Alternativt man körde första varvet med höger och andra varvet med vänster. Så, det var tredje stationen. Fjärde stationen. Wall climbs. Inga armhävningar eller sånt. Man kunde också välja att börja med armarna närmare och bara klättra upp med benen upp och ner. Alternativt en steppbräda där man gick in och tillbaka. Sen hade vi skridskohopp. Där om man var väldigt lång så blev det inte så långa. Där från sida till sida i tjock matta med den mjuka sidan ner. Sen har vi lite sandsäckar. Nu har jag tänkt på några svätare vittvästar också när jag själv ska köra. Men jag hade lite olika tyngder på så jag kunde plocka av och plocka på om de behövde. Börjar de med att dra den. När de fick dit den, då fick de putta tillbaka den. Och så vidare. Rätt jobbigt. Så, näst sista femte stationen. De hade två stycken hantlar eller kettlebells. Ett utfallssteg. Samtidigt som de pressar upp. Upp på en boosterboll. Blir lite lättare för att utfallssteget. Kräver betydligt mycket mer bålstabilitet. Just när man har något vingligt där, det är inte supervingligt men lite. Och du har vikterna här ovanför. Så att, kan du inte benövning utan mer en bålstabilitet och lite axlar. Nästa övning. Medicinboll 5 kilo. Kastar in den, fångar. Från sida till sida. Här är mitt hemmabygge. För att få en liten kastvägg på ribbstolen. Och sen hade vi sista. Jag vet inte vad de hade gjort med. Så, där. Löpning med gummiband. Håller emot ordentligt. Så, varje station kvar. Stationen. Kettlebellsvingar. De körde med ett klot. Jag tänkte köra med två stycken 16. Bär walk med medicinboll åt sidan. Fick göra hur de ville. Man ville putta, dra, stanna till. Bara man fick med sig medicinbollen, eller slambollare, så att den inte rullar så bra. Och sen hade vi plinklocksputtning. Detta körde på 15 kilo där i. Jag hade viktplattor, nu har jag slängt i en sandsäck. Så, det var alles. Nu ska jag testa det här.